อุณหภูมินะตอนนี้13องศานะคะแล้วก็หลอดไฟตรงนี้มันจะให้ความร้อนนะคะก็คือร้อนมากๆเลยแหละพอมือมาใกล้ๆก็จะรู้เลยนะคะรู้สึกเลยว่ามันร้อนเนาะนี่คุณพ่อถึงเอาผ้าห่มมาแล้วเอาไหมเอา1พื้นค่ะมีผ้าห่มนะคะโอ้Den här sommaren måste vi laga bättre. Ja, det måste vi göra. Menar du vi? Menar du mig? Ja. Jag kan stå här och hålla i veke. Ja, det måste vi göra. Det fixar väl hummässigt. Det är piece of cake. หลังคาลั่วนะคะบอกคุณพ่อถิ่งว่าหน้าร้อนนี้ต้องซ่อมหลังคาJag ska sitta ute under sommaren här nästan. Alltså, tänk att det här är mitt i vintern. Och vi sitter här. Ja, det är nollgradigt ute. Sen smälter jag som gärna. Är det noll just nu? Ja, det tror jag. Och så här på baksidan säkert. Vad säger du, Messi? อุณหภูมิณตอนนี้ก็ประมาณ0องศานะคะอุณหภูมิข้างนอกค่ะทั่วไปส่วนในนี้ก็เมื่อกี้เท่าไหร่นะ12หรือ13องศาแต่บริเวณนี้ที่มีเครื่องทำความอุ่นนะคะที่หลอดไฟเนี่ยประมาณโอ้โห 40-50 องศาโน่นละมั้งร้อนเนาะเฟรมที่กระดอได้วางแซกเก็ตOch det är jättebra att den här, vad heter det, duken? Ja, duken, ja. Kan, alltså, jag är förberett för det i alla fall. Kan dras upp, dras ihop, alltså. Det skulle nog räcka till att man tar bort alla de här trådarna för att dra den. Man tar bort alla sådana. Och sen har man helt enkelt bara ett par snoddar så här. Fyra snoddar eller någonting, tre snoddar. Ja. Har jag visat dig vad jag har gjort här borta? Kom då. Det är jag pappa. Hon pratar med du på en pack. Titta här. Jag har sått frö här. Dill, koriander och sen här borta är det två olika sorters sallad. Frö. Och så vår sallad. Man kan odla i vår. Jag tittar på Sara Beckmers. Titta här då.Den här överlever. Persilja. Den ser fräsch ut. Du har vattnat den, va? Jag har vattnat, ja. Jag har vattnat där också. Messi, så otacksam, va? Vilken ståtlig katt. Oj, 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 den fanns det. Messi, lack mig tal kan. Messi, lack att kun tar ting, ja.ไม่สิรักแต่คุณพ่อถิกน้อยใจแล้วไม่สิรักแต่คุณพ่อถิกไม่สิเอ็กซ์กับบอร์ดพ่อถิกอ๋อไม่โอ้ไม่สิซึ่งเราสองตักเปล่าไม่เฟรนด์ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวทุกคนมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เราวิสัยทัศน์ของเราสองคนMessi กินช็อกโกแลตไปก่อนยอมไปกุลลี่เด้อนายอยากหลอดทรูดี้อันตรายของสกีมันทุกแกซะสลิกเกอร์มันทุกแกทุกแกทุกแกMessi กินช็อกโกแลตไม่เคยรู้มาก่อนนะเนี่ยว่าเมสซี่ชอบช็อกโกแลตเมสซี่มีอะไรอะไรบ้างเนอะชูดูเอตันแอตเตอร์มึงแฮปปี้อิงอ่ะถูกตัวมาละไหนเห็นมาบอกแล้วน้อยแต่ที่น้องรบทับแรงเนี่ย
pratar att hitta. Ni behöver inte sånt här i Thailand, va? Det är inte så vanligt att... Är det kallt? Ja, men att man behöver infravärme. Inte vad jag vet. I vårat rum, jag har ju stängt av wifi i vårat rum. Så att vi skulle få stabilare. Jaha. Så då går vi rullningssätta på den, för att den är från vardagsrummet läcker ju inte hela vägen ut hit. Okej. Jaha. Men min wifi i vangen. För det är kun partik. Bitt wifi i krönsångsanjärn, wifi i tuor ที่ ju gai ban på park i sådana ka. ต้องเข้าไปเปิดเพราะว่าเครื่องส่งสัญญาณ Wi-Fi อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันอยู่นู่นนะคะห้องดูทีวีเนาะมันไกลเกินนะคะมันส่งสัญญาณไม่ถึงตรงนี้อาสุเดสวารสวัสดิ์คุกคลอดใช่ไหมอ่ายูสเตอร์ติดแต่ช็อกโกแลตละลายค่ะเพราะว่าหลอดไฟเนี่ยมันร้อนเนสซี่เฮเค้กที่นี่ก็คือคุกกี้บ้านเรานะคะเค้กในนี้เค้กไม่ใช่เค้กนะคะเค้กก็คือคุกกี้อะไรคือเค้กอยู่สมคุกกี้ja. I say it finns det två sätt att säga kex. Ja. Antingen säger man kex, det säger vi här. Ja. Eller så lite längre söderut i Sverige och framförallt i Göteborgsrakten säger man ju inte kex. Då säger man kex. Checks. Jag måste kissa. เอาละค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปดื่มกาแฟสนุกๆนะคะเดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วนะคะอากาศเริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ